Den här skolan, ja, den har funnits väldigt länge. Det är en skola med anor och en härlig historia. Det började faktiskt redan 1924 då Sigtunaskolan startade. Två år senare startade Humanistiska läroverket och båda två var då internatskolor som höll till här i Sigtuna. Under åren som gick, årens lopp, så blev det kanske lite färre och färre elever, och till slut så tänkte man att för att vi ska kunna överleva som en internatskola så beslöt man då att slå ihop de här båda två. Det hände 1980, så blev det. Och då tog man faktiskt Sigtunaskolans namn och så tog man Humanistiska läroverkets namn. Och så blev det Sigtunaskolan Humanistiska läroverket, som idag förkortas SSHL. Ja, och om man då har två skolor som är ganska gamla, när ska man då fira 100-årsjubileum, kan man fråga sig. Jo, då tar vi det datum som ligger precis mitt emellan 1924 och 1926. Så 2025, då kommer, hoppas jag, att vi alla, att ni är här och firar med oss när vi ska fira 100 år. Som ni förstår så är det många, många elever som har fått sin utbildning på SSHL genom åren. Och det har ju lett till att det finns en otrolig samhörighet mellan våra elever. Och det inte minst kan man då se i förbundet Sigtuna föredettingar. Och för mig som rektor så är det förbundet väldigt, väldigt viktigt. Det är alltså en förening som man blir automatiskt medlem i när man tar studenten. Så om man tror att livet på SSHL är slut när man tar studenten, så är det inte så. Utan vi kommer att hålla kontakten med er under resten av ert liv genom Sigtuna föredettingarna. Men det som är viktigt när man är elev här på skolan, det är faktiskt våra elevorganisationer. Och en elevorganisation är en förening som drivs helt och hållet utav eleverna. Man har en vuxenansvarig med sig dock. Och de här föreningarna, de är man med efter skoltid. Ja, vad kan man då göra? Vad finns det för föreningar? Alltså, det finns så många, över 20 stycken. Och till exempel, är du intresserad av debating, så har vi den. Vi har en häftig grupp som heter Stellar. Och Stellar, de är experter på rymd och rymdforskning. Så de kommer nu under våren bland annat att genomföra en stjärnåskådningskväll. Vi har elevrådet som verkar för demokrati. Vi har Hjärteress, vars uppdrag är att främja kärlek i alla dess lag här på skolan. Och så har vi Fiskesällskapet. Och massor med andra föreningar. Det är liksom de som är kryddan på moset, skulle jag säga, på vår skola. Sen har vi också en väldigt viktig förening för mig som rektor, och det är Föräldraföreningen. Och deras uppdrag är ju naturligtvis att stötta alla elever som finns på skolan och göra en så bra miljö här som möjligt. Och både Sigtuna föredettingarna och Föräldraföreningen är ju bland mina högra händer som jag räcker ut handen till ibland och får stöd och hjälp och lite råd när man ska gå vidare i olika frågor. Alla de här elevorganisationerna, nästan alla, har en stor del i välgörenhetsarbete på ett eller annat sätt. Man gör saker och ting för någon annan, och det tycker vi är väldigt viktigt på vår skola. Vår skola, vi är ju en internatskola. Det är ju det som är unikt med just SSHL. Och det vi verkligen vill poängtera, det är en trygg och stimulerande skoltid. Det vill vi ge till alla våra elever. Och vilka är då våra elever? Ja, faktiskt så är det elever från hela världen som söker sig till SSHL. Men också en del dagelever som bor antingen här i Sigtuna kommun, eller så bor de i kranskommunerna, eller ja, någonstans runt omkring. Det här ger en väldigt, väldigt bra mix utav elever. Vi har lite utav allt, skulle jag säga, på vår skola. Och alla är givetvis varmt välkomna till SSHL. Och nu är det dags för mig att lämna över ordet till Anna, som ska berätta lite mer om gymnasieskolan.
Tack Karina. Och jag tänkte börja med att presentera det första programmet. Och det är det naturvetenskapliga programmet. Vill du ha ett klassiskt naturvetenskapligt program, då är vi rätt skola för er. De inriktningarna vi har på vårt program, det är matematik 5 och bioteknik. Det som vi sätter väldigt högt värde på vårt naturvetenskapliga program, det är laborationer. Vi laborerar mycket i både fysik, kemi och biologi, men även i bioteknik. Våra engagerade lärare tar gärna eleverna på både studiebesök, men bjuder också gärna in föreläsare från både företag och universitet. Detta gäller alla våra program. I övrigt så beskriver vi en klassisk, bedriver en klassisk undervisning där kunskap och nyfikenhet står i fokus. Och våra lärare har också en gedigen erfarenhet. Nästa program är det samvetenskapliga programmet med inriktning mot internationell inriktning. Där läser man både internationell politik och internationell relationer. Förståelse för en global värld, det är det ni kommer lära er i det här samvetenskapliga programmet. Under utbildningen studerar du vad som kommer påverka och vad som händer i samhället, både lokalt och globalt. Du får lära dig om samvetenskapens historia för att med hjälp av historien kunna analysera och förstå samhället vi lever i idag. Sen har vi det tredje ekonomiprogrammet som vi faktiskt har i två varianter. Vi har det på det svenskspråkigt och då kallar vi det ekonomiprogrammet. Här läser du bland annat entreprenörskap i årskurs 2. Det gör vi tillsammans med Ung Företagsamhet. Vi låter även våra fantastiska företag i årskurs 2 att tävla i olika tävlingar. Det du lär dig i den här kursen är att driva ett företag, både starta och driva det och avveckla det under ett år. Vi har lagt det i årskurs 2 för att man verkligen ska kunna satsa på sitt företag, medan årskurs 3 ska du kunna satsa på ditt gymnasiearbete. Du läser över 800 kurspoäng i företagsekonomi. Sen har vi business management. Det är ekonomiprogrammet fast tvåspråkigt. Och här krävs det goda språkkunskaper i engelska. Och jag kan inte trycka nog på det. För att man kommer läsa till exempel samhällskunskap, som vi då kallar social science, på engelska. Och då är det bra att man har en bra begreppsbild på engelska. Men om ni gillar engelska och vill förbättra det ännu mer, då är business management något för er. Nu vill jag tacka för mig och lämna över till Carrie Browning. Tack Anna. Jag kommer att berätta lite om vår International Baccalaureate program som vi har tre program på SSHL. IB, International Baccalaureate, är en organisation som har ett mål att uppmuntra livslånga utbildning och lärande. Och ni ser här på skärmen deras mål, deras mission statement. Och den passar jättebra med vår skolas värdegrund. Att man ska utveckla som en person för att förbättra världen. Här på SSHL har vi mid-years program som är på MYP 2-4, det är grundskola. Och sen sista året är på gymnasiet årskurs 1 som kallas för MYP 5. På grundskola fas vi ut 2024. På alla våra IB-program har vi undervisningsspråk som är engelska. Så all undervisning sker på engelska förutom språkämnen som svenska eller tyska, franska, spanska. På MYP-program, mid-years program, har vi IB-betyg 1-7. Och på vår grundskola, då fortsätter vi till våra elever från grundskola MYP 2-4 till vår MYP 5-program och sen vidare till våra andra två IB-program på sista två på gymnasiet. Eller kan man gå vidare till svenska program
på SSHL eller någon annanstans. Ja, vårt program som vi har haft längst sedan 80-talet är vårt diplomaprogram. Och det är ett internationellt välkänd utbildning för 16-19-åringar. Den är ett 2-årsprogram. Och då är det så att vi har elever som gör MYP 5 först och sen börjar på diplomaprogram. Vårt diplomaprogram ger en bred och djup akademisk kunskap. Vi har ett stort utbud av ämne som man kan välja för att passa in i vad man är intresserad i. Igen får man betyg 1-7 för IB och man kan studera vidare i Sverige eller utomlands med en IB-diploma. Vi ser fram emot vår nya program och den är en IB Career Related Program med fokus i Business Hospitality Management. Den är också en internationellt välkänd utbildning för 16-19-åringar, det vill säga det tar 2 år att göra programmet. Men det här programmet är fokus på både det akademiska och erfarenhet i arbetslivet. Och vår fokus för den här är business och hospitality som sagt. Vi har samarbete med partners i branschen, både i närområdet i Stockholm och internationellt. Och vi ser jättefram emot det här programmet. Man kan studera vidare med det här programmet, det här utbildningen, eller kan man gå in och börja arbeta efter man har avslutat sin gymnasiestudie. Nu lämnar jag tillbaka till Karina och hon ska berätta om internatlivet. Tack så mycket till både Anna och Carrie för era presentationer och berätta den information som ni har givit om vår skoldel. Men vad är det som är unikt med SSHL? Ja, men det är vårt fantastiska internat. Och vi har idag 7 stycken elevhem. 3 stycken för flickor på gymnasienivå kan man säga och 3 hem för pojkar på gymnasienivå. Och sen har vi 1 hem idag nuläget som är för grundskolans elever. Och det grundskolehemmet är ett mixat hem där vi har pojkar på nedervåningen och flickor på övervåningen. Vi är ungefär 200 internatelever på skolan som kommer alltså från hela världen. Och det som vi försöker trycka på, det som vi är, det är som jag säger, när jag går ut på hemmen och pratar med eleverna så frågar jag dem, hur är det att bo på internatet? Vad är det du tar med dig? Ja, säger de. Först och främst, det är home away from home. Det är vårt hem. Och det är så otroligt viktigt för oss att man verkligen känner den här hemkänslan. Sen är det inte minst viktigt att komma ihåg att de vänner som du får, det är vänner för livet. Man bor tillsammans i 3 år eller mer med kompisar och det är klart att man svetsar samman som en familj. Stort fokus ligger på studierna. Vi har då hempedagoger som jobbar på hemmen som har hand om läxläsning och ser till att eleverna klarar studierna på allra bästa sätt. Och det är otroligt viktigt och det är också ett bra upplägg att man har möjlighet att verkligen fokusera på studierna under tiden man är här. Fastän man också har kompisarna. Så att det är liksom en bra mix allt det där. Men sen får man inte glömma bort att det är roligt att bo på internat. Om du skulle fråga någon för detta elev som har gått här, vad kommer du ihåg? Så skulle de säga, ja, pepparkakshustävlingen. Som alla hem får baka sitt eget pepparkakshus och så ställer vi ut dem i matsalen och så är det en jury då som väljer ut vilket hem som vinner. Och det är inte lätt för de är så fantastiskt fina de här husen. Att bada isvak är också en sak som man sällan glömmer, vilket vi genomför varje år runt mars, april, mars, februari måste det vara. Julspexet, en fantastisk kväll med våra elever. Julmiddagen, inte nog. Och kräftskivan, alltså, ja, som ni hör, det är traditioner. Och de här traditionerna är så otroligt viktiga för oss allesammans.
På vårt internat för våra föräldrar så är det ju så att vi har elever som kommer från hela världen. Och säg att du reser från Brasilien. Då är det inte så enkelt att åka hem varje helg. Och därför så har vi då ett alternativ som heter heltidsinternat. Där stannar du kvar på skolan alla helger, utom loven. Sen kan man också om man vill välja traditionellt internat. Och där är man på skolan vissa helger. Är helt obligatoriska, ungefär 6 helger. Då får du inte lämna, då vill vi ha att de ska vara kvar här. Och sen är det några helger som vi stänger för de traditionella internateleverna. Och då måste man lämna skolan. Och sen har vi även då vårt nya som är veckointernatet. Som passar ju de som bor så pass nära att man kan pendla. Och då kommer du hit på måndag morgon eller söndag kväll och stannar tills på fredag eftermiddag. Och alla helger åker du hem, utom några få helger som är obligatoriska, som vi vill rå om våra elever på. Men studierna, som sagt, är väldigt viktigt. Stort fokus på det. Men fysisk och mental hälsa är minst lika viktigt på SSHL. Och vi har ett stort utbud och det här utbudet är både för internatelever men även för dagelever. Och beror på helt vad du är intresserad av, vad som skulle kunna passa, men ett så stort utbud. Som till exempel drama, gym, musik, basket, ursäkta, rodd, dans, tennis till exempel. Helt fantastiskt utbud här. Den här bilden den visar vårt fantastiska grupp som kallar sig för SSHL Royals. Och vad är Royals för någonting? Jo, det är faktiskt en av våra elever som tävlar. Och då ingår vi i ett sportsligt nätverk. Och det här sportsliga nätverket det utspelar sig i norra Europa. Och är man då till exempel intresserad av fotboll, ja men då åker man till Amsterdam tillsammans med volleybolltjejerna. Vi har basket som utspelas i Düsseldorf, vi har simning i Rotterdam till exempel. Och ibland så bjuder vi då tillbaka alla de här skolorna och då har vi bland annat golf som vi spelar här i Sigtuna. Ja. Den här bilden är väl härlig och det här är en del utav SSHL också. Vi har en skolan Vätter precis emot Mälarens underbara vatten. Och det här är någonting som är en vanlig syn här på skolan under sommarmånaderna. Eleverna går ner till våran brygga och då är det bad som gäller. Om man nu känner, åh men det här känns ju så roligt. Jag vill bli internatelev på SSHL. Ja men då är det så här. En vanlig gymnasieansökan, den går man ju in, om man är svensk så går man in och gör den på gymnasieantagningen.se. Men se, det gäller inte för internatet, utan det gör man direkt hos oss. Så alltså inte på gymnasieantagningen.se om man är svensk. Är man från utlandet, ja men då behöver du inte alls heller gå in på gymnasieantagningen.se, utan skicka in ansökan direkt till oss på de adresserna som ni ser här på rutan.